Just let me touch. Let me hold. Det är inte för intet som man kallar det för blommor och bin när man ska förklara hur saker och ting går till. Eller blir till. I naturen finns nämligen en väldigt finurlig symbios mellan just växter och insekter. Det handlar om hur pollen överförs mellan blommor. Från ståndare till pistill. Faktum är att insekterna borde få betydligt mer cred för sitt arbete. Så mycket som en tredjedel av all vår mat är helt beroende av pollinerande insekter. Fast det krävs två för att dansa tango. Och blommorna har en rad tricks för att locka till sig insekterna. Andra levande organismer kan ju förflytta sig för att finna en partner. Växterna däremot står där de står. Men den botaniska ingenjörskonsten har med evolutionens hjälp kommit fram till sinnrika och exakta lösningar på hur man bäst lockar en pollinatör. Det handlar om färgglada kronblad, om förföriska dofter och om mönster på bladen som visar vägen till ståndarnas pollen. Där väntar oftast en belöning för pollinatören i form av söt nektar. Fast blommorna kan också luras. Det här är flugblomster. Blomman liknar en grävstekel och det kanske viktigaste är att den till och med luktar som en grävstekelhona. Allt för att locka hannar. Och ser man blomman som steken ser den, med hjälp av ultraviolett ljus, så blir den än mer lik en insekt. Inte undra på att stekelhannen faller pladask för blomman. När han är färdig med parningen har pollen från blomman fastnat på huvudet. Pollen som sedan överförs till nästa blomma som han charmas av. Inte riktigt den befruktning steken hade tänkt sig. Men flugblomstret har säkrat sin fortlevnad. Listigt, sa Bill. Stiligt, sa Bull.